skog. Och tillsammans har de bildat ett framgångsrikt par. Under två tidigare matcher, framförallt den senaste mot Peter Simko, då Torbjörnsson visade upp en aggressivare sida av sig själv. Första ronden mellan Torbjörnsson och Wosenberg. Wosenberg också Southpaw som vi ser. Och Johan går direkt ut och träffar med en bra vänster kort i kroppen och en höger. Så följde upp den här vänster som avslutade. Det var illa för Wosenberg som får ägna sig åt att gå tillbaka i ringen. Och det här är mer av Johan Torbjörnsson som såg honom som amatör. Och här är han riktigt effektiv mot den här Wosenberger som inte alls är speciellt lätt från guld. Och här blir det snabbt och det blir skoningslöst. Ja, bra vänster. Bra vänster där Johan. Följt det gott om. Harald Skog manar till mer aggression i hjörnet där. Vi ska gå ut som om det vore väldigt och avsluta som om det vore tungvikt, sa Harald Skog på förhand. Det är sannoliken det som Johan gör. Måttan inte bara slå slut på sig själv, för han öppnar massor med kraft när han går in och landar den vänster till i huvudet på Wosenberg, som gjorde misstaget om att grina illa och skratta lite åt Johan på invägningen igår och menade lite påpekande till sina kamrater från Belgien att den här killen är riktigt tuff i kvoseringen imorgon, tyckte Wosenberg, och här får han lära. Verkligen en vass öppning av Torbjörnsson. Det är vanskelig motståndare, Wosenberg. Som är liksom en väldigt oortodox stil. Jag har också... Oj, går han in i huvudet igen med den här vänster. Så tar han en dubbel hook in i kroppen. Så kluffar han med skuldran. Och så går han in igen och så går i kroppen. Och så bankar han honom ut ur ringen. Och nu är det Wosenberg. Så gäller det att ta sig in i den här ringen igen. Och det gör han, men han är lite ostadig på benen. Och det är en aggressiv heltänd. Otroligt vad laddad han med, Johan. Ja. Han har kört hardt nå i de to første minuttene av denne åpningsrunden. Og han klarer å pace seg hvis han må gå en del runder. Også seks runder for første gang. Og han har vært ute på treningsleger, sparret litt grann med Norges Thomas Hansvold for at få opp hastigheten. Thomas er litt lettere enn hva Johan er. Som griper på 97 kilo. Han legger kraften også bakom slagen nu mot Wosenberg. Og forsøker få ut helgaren som holder seg kvar i kampen. Och försöker med någon uppercut där bak. På insidan mot Johan som lätt höll igen till det slaget. Här ligger han ute med fina vänster höglabben. Ja. Som ska öppna upp för sin klockrena vänster. Bra öppning av denna kampen för Johan också. Som har kört fullständigt över. Perfekt jabb. Som ligger där ute och trycker in. Där kommer ni igen. Wosenberg knegar men håller sig uppe ändå. Kommer för när Wosenberg som vill innehålla. Men det tillåter inte Johan som tar ett steg åt sidan. Och en mycket skicklig genomförd första ronden. Och andra ronden mot Wosenberg från Belgien. Red ut stormen i första ronden. Nu är det intressant att se om han klarar av andra ronden. Och också ska vi notera om Johan Thomasson hittar. Har några tecken på att bli trött efter den här högt uppskruvade tempot i första roll. Ja, är sharp också. Fine höjre. Kommer lite i närmaste laget. Där försöker Wosenberg för första gången i matchen jobba med en snabb högerja. Tar sig fram till vänster och slut, men det kunde han inte för Johan Thorbjörnsson har väldigt bra fotarbete. Då hade han nytta av i den situationen. Ligger ute lite med sin, kommer vänster igen då. Lite ordentlig avstand där. Johan har haft en del problem med sin vänsterhand, faktiskt åt högerhanden. Och fick dra ner lite på intensiteten i träningen inför den här matchen. Ligger bra, kunde ligga en gång till. Kom jabb till, där ligger han igen i huvudet på Wosenberg som inte hittar något motmedel mot det. Kommer jag igen då? Tempo har gått ned. Och så kommer han. Ja, nästan inne i det. Och det var vinnarvapet ofta för Johan Thorbjörnsson. En amatör här drar han ner Wosenberg i golvet igen. I andra ronden, samma scenario. Vänstern gör det.
avskräckan faktiskt. Och Johan får ett poängavdrag för insidan. Den här bossen börjar alltså gå tiden ut med Alexander Petkovic. Boxas ut från Tyskland och även Jus Levang. Honom minns vi inte minst från IBC-matchen mot Clemensen. Nu har Wostenberg stora problem att ta sig igenom tiden mot Johan Torbjörnsson som pressar tillbaka Wostenberg med den här skickligt slagna, utdragna högerjabben. Och en bra vänsteruppekritik på sin där. Nej, hoppen Wostenberg någon dag sen. Han törs, modig. Han går framåt, han är repad den här Wostenberg nu. Vad strängt av kapleder Johnny Antos. Ja, där sitter det. Johan Torbjörnsson har krossat Wostenberg. Ja, omvisande, aggressiv och kalltätt gjort. Det fanns liksom ingen chans i världen för Wostenberg att klara sig mot Johan Torbjörnsson som var riktigt, riktigt effektiv idag. Tillsammans med Ove Torbjörnsson som pappa alltså som assisterar Harald Skog i hörna. Men inget tvekan om att det är Harald Skog som har lyft upp Johan till där han egentligen var en gång i tiden. Som amatör, ja. Så hade han en liten smocka. Nu är han på väg med raketfart tillbaka. Ja, ser vi. Det är inte gott att stå mot den 96 och en halv.